Ja, då har vi lördag morgon och det är tredje mässdagen på Antikmässan i Älvsjö. Klockan är nu då 9:15 och det är 3/4 kvar tills mässan öppnas. Så jag tänkte ta er på en liten rundtrip här i en del av mässan innan det öppnar och innan det kommer in folk, så ni ska få en uppfattning om hur det ser ut. Och det finns ju otroligt mycket för den som är kultur, konst och historieintresserad på den här mässan. Och det är högt, det är lågt. Det är allt från superexklusiva sornmålningar till loppmarknadsprylar då, va? Här till exempel kommer vi fram till en monter där man exponerar ett par sornmålningar till exempel. Och pris på förfrågan, som man törs väl bara gissa vad de kan kosta då. Men det finns också inredning, och det är ju verkligen ett tillfälle för hela familjen att besöka den här mässan. Konstglas, konsthantverk, historiska klenoder, tyger, second hand. Så att det finns verkligen något för alla. Och här är jag då inne i den jurybedömda avdelningen då. Man korar då den bästa montern då enligt vissa kriterier. Och vad har vi här då? Här har vi kinesisk porslin. För den som är road utav kinesiska terrakottafigurer. Här kommer vi till Ribbhagens monter då med högklassigt silver. Och på det här viset ser det då ut, så att det är verkligen någonting jag kan uppmana er till. Besök montern, eller mässan rättare sagt, vandra runt i alla montrar och bli inspirerade. Högt som lågt som sagt var, fantastisk konst. Mycket är också inredningsnivå på, man kan köpa vackra målningar, dekorativa detaljer, kristallkronor, möbler etc. för att inreda sitt hem också. Och inte annat så kan man också vara här bara för att söka inspiration då. Till hur man möjligtvis kan tänka sig inreda eller dekorera sitt hem då. Så det är ett utmärkt tillfälle att få det här smörgåsbordet serverat. Och som jag alltid brukar säga i mina videofilmer, det är ett fantastiskt tillfälle att komma ut och träffa alltså experter från en rad olika områden och kunna konsultera och diskutera. Och nu knåda den numismatiska bollen är ju egentligen bara hos mig då och hos Dan Karlberg i Misavs monter, men knåda den kulturhistoriska bollen i alla händelser då, va? Och här ser vi ju då mycket inrednings liksom attiraljer då som man kan inspireras utav. Och det finns också silversmeder där man kan få smycken tillverkade och reparerade. Här har vi en sån monter och de står här med sitt konsthantverk. Och det är som sagt ett utmärkt tillfälle för konsultation då. Och när man är här på plats så kan man alltid pumpa experterna i stort sett utan kostnad då, va? Det är ju en del av idén med de här mässorna. Här står vi då till förfogande. Vi delar med oss av våra mångåriga erfarenheter. Och på det viset så kan du som har ett intresse, spritt intresse från en mängd olika områden eller kanske ingenting alls, komma hit och få all den här kunskapen, erfarenheten serverad på silverfat praktiskt taget. Och vi har också här på mässan både idag och imorgon fullmatade föredrag på stora scenen. Jag har hållit mitt första föredrag igår och det var fullsatt. Och mitt andra föredrag håller jag imorgon då 12:00. Och jag kan ju bara uppmuntra er, ni som är intresserade av mynten som historiska budbärare eller tidsmaskiner, kom och lyssna på mig och kom gärna och lyssna på alla andra kunniga experter som håller föredrag. Som sagt, det är verkligen
ett unikt tillfälle att förkovra sig. Och entrébiljetterna så här under vanliga mässdagar ligger väl på 100-150 kronor då, va? Ja, så då har jag gjort en liten rundvandring här. Som ni ser, det är ju öde, men det beror ju på att insläppet har inte börjat än och många utställare släntrar in så sakta här. En del är här tidigt, andra kommer lite senare. Jag är på plats tidigt i vanlig ordning och även Dan Karlberg och Anna är på plats tidigt i Misaps monter här. Och här har vi en väldigt spännande monter. Här har vi då asiatiska kulturföremål. Vi har vikingatida föremål, vikingatida svärd och yxor i Nils Leijons Asian Art. Så här är i mångt och mycket även lite kontroversiellt då, men allting har goda provenienser då, va. Och här har vi vikingatida föremål och man ser, det här är intressant, här kan vi då se också om man går och ser här dekorationerna. Så det här är en spännande monter, mitt emot min monter som vi har här på den här sidan. Okej, och nu ska jag ta och dricka en kopp kaffe innan jag packar upp det sista och hälsar er än en gång hjärtligt välkomna till Antikmässan i Älvsjö som pågår idag lördag fram till klockan 18 och imorgon söndag fram då till klockan 17. Okej, tack ska ni ha.